Nu tänkte jag Sanna att vi skulle ta och använda lite partikelsystem för att förfina lite grann. Om ni kommer ihåg exemplet som vi gjorde först med de här oran, lila bollarna som, dry, som dyker upp. Så tänkte jag nu att vi skulle ta vi, vi kan ju skjuta på de här bollarna också. När vi skjuter så försvinner bollarna. Jag tänkte det vore ju lite roligare om det är small. Så! Vi tar och uh, återvänder till Unity och ser att jag har uh, det här projektet som vi gjorde med våran uh, gubbe. Som kan springa runt i världen och skjuta på bollar och bollarna försvinner. Nu tänkte jag att vi skulle ta använda en färdig prefab för att skapa en liten explosion. Assets Import package Vi väljer där Particle effects. Det här är ett paket som fanns med i Unity förr i världen. Och i Unity så importerar vi det här paketet och det tar en liten stund att importera för det är ganska mycket partikelsystem och partikeleffekter i den här. Om vi undrar hur det ser ut så det finns en stor drös med prefabs. Om vi tar en Explosion och drar in i scenen. Ska vi se så att vi ser den också. Nästan titta uppifrån här så vi får vår explosion framför spelaren. Om vi tar och trycker på play nu. Där har vi en partikelsystem med en skön partikeleffekt på. Den där explosionen vill jag ha. Jag tar bort explosionen än så länge. Jag vill att när man, förlåt, när man skjuter på en sån här boll, då vill jag dessutom att det här partikeleffekten ska dra igång. Vi tar och går in under vårt skript i Enemy Controller. Det som händer i Enemy Controller är ju att vi kan träffa och då försvinner någonting. Och det är ju lite tråkigt. Så jag vill göra en referens till min explosion så jag gör en public game object och kallar den här för, ja vad ska vi dra till med? Explosion till exempel. Så. När vi träffar den här, då vill jag instansiera en ny explosion på den här platsen. Jag instansierar en ny explosion genom att instansiera objekt som jag brukar göra. Instantiate Vad ska jag instansiera för någonting? Jo, det är ju min Explosion. Var ska den instanseras? Ja, vi kan väl ta den platsen som vi är på, det vill säga transform position. Med rotationen transform rotation. Så, på det enkla sättet så tar vi och kopplar att när vi skjuter sönder någonting så vill vi instansera en explosion. På den platsen med den rotationen där vi var. Vi har skapat oss en explosion så det vi behöver göra i Unity är att tilldela explosionen till det här. Vi har en Enemy. Någonstans har vi en Enemy. Den finns i Prefabs. Enemy vill ha en eh... Transform. Skriver jag transform verkligen? Transform menar jag ju såklart. Förlåt Unity. Jag har skrivit fel på fler ställen. transform.ro transform Det kan inte stå att det någonting idag. Rote... Transform.rotation. Så. Så blev väl nö Unity nöjd hoppas jag. Flera <hör> där och nu har vi den fram här. Vi vill ha en explosion här så vi tar väl våran partikeleffekt, Explosion och drar den till Explosion. Och tittar på spelet nu. Sparar och kikar. Jag trycker och skjuter bort bollen. Och Det blev en... Jisses vilken explosion det blev. Det där blev... Okej, okay, jag hade tänkt mig lite lugnare explosion än det där faktiskt. Det behöver inte smälla så galet mycket. Eh, jag tittar på min Explosion. Och på min Prefab. Jag ser på min Prefab att vi har en Explosion Force och en Multiplier. Jag tar och minskar de här värdena en aning. 5 och 0,2 exempelvis. Så att vi får mindre effekter av det där. Sparar och provar igen. Vi ska det smälla men det blir kanske inte galen smälla. Men det där! Ungefär så där mycket. när vi dratt ner på MultiFly. Där ser vi också partikeleffekten att vi får rök och eldsbollar och grejer som sprutar runt där. Så Partikelsystemet kan vi använda till jättemycket grejer. Vi kan lägga ihop flera stycken partikelsystem och då heter den Partikeleffekt. Så det vi använder normalt sett är just partikeleffekter som i sin tur består av flera partikelsystem. I det här fallet så hade vi till exempel en partikelsystem som är en variant av rök och sen så har vi ett annat partikelsystem som är en annan variant av rök och sen så har vi de här ljusbollarna och eldbollarna och allt vad det nu är för någonting. Det är separata partikelsystem. Så tillsammans så sätter vi ihop partikelsystem och det blir en partikeleffekt av det hela.